Gustav Engvall, det är lägrets sjätte dag och ni har precis avslutat ett tvåmålsspel, äldre mot yngre. Hur slutade matchen? Tyvärr förlust med 3-2, men det var inte rättvist så. Vad var det som inte var rättvist? Jag tycker vi har mer lägen, men vi har inte målen bara. De får in några slumpmål och sådär. Så. Det är små marginaler. Annars, om du jämför din fysiska status 2015 med samma tidpunkt 2014, hur ligger du till? Nej, jag tycker jag ligger bra till. Jag tror hela laget känner att det är en ökning från förra året. Och det är viktigt med fysik och få med sin premiärmatchen här och framåt Allsvenskan, så kan det vara viktigt att ha med sig. Ni kommer nu hem och ska spela en träningsmatch på Vallhalla IP den 24 januari mot FC Nordsjälland. Sen bär av till Portugal för ett matchläger och en turnering, Atlantic Cup. Hur ser du på den perioden vi har fram till den allsvenska starten? Nej, det är jättekul som sagt att åka utomlands som det här, även om det har regnat mycket och sådär. Men skönt att komma hem och ta en match på Vallhalla och hoppas många går dit och är med oss första matchen. Och så hoppas vi att det blir ett bra läge i Portugal också, så vi laddar upp ordentligt. Vilka delar vill du förbättra med ditt spel säsongen 2015? Det är väl ganska mycket man har som spelare, men framförallt det är väl som anfallare måste göra mål och bra touches. Så första touch och avslut är väl det jag prioriterar nummer ett. Vi såg Jörgen Lennartsson gå fram till dig här efter träningen och klappa om dig. Vad sa han? Nej, han sa väl att, att jag kämpar på trots att jag är lite halvskadad i foten och sådär. Men jag krigar och det är jättekul att spela fotboll på en bra plan här och solen skiner, så det kan inte klaga. Håller lagkapten Mattias Bjärsmyr med om att du krigar trots alla dina skavanker? Nej, det gör han inte. Han är på mig och säger att jag är gnällig och sådär. Men nu sitter han faktiskt med en ispåse där borta, så han ska inte säga så mycket.